Hej och välkommen till Dynamicus nationsguide. Idag besöker vi Gästrike Hälsinglands nation och vi får hjälp av Hanna Landén som ska hjälpa oss att lära känna den lite bättre. Häng med! Vi har väl egentligen inte olika klubbar, men det som brukar vara att det är liksom en temasittning innan. Och det är olika på höst och vår. Tidigare har vi haft dam-CP på våren och herrmiddag på hösten. Så nu kommer vi ha sångboksgask och sen tidigare i våras hade vi bara en temagask med tema djungel. Och då brukar det vara alltså tema med mat och så här, lite så här, lite fulare sittning. Sen är det vårval och då brukar det vara lite finare. Ibland så brukar det vara band och vals. Sen är det likadant på hösten. Det finns många olika sätt som man kan jobba både lördagsfika som heter pannkaksbara. Då kan man lära sig göra amerikanska pannkakor och baka. Eller så kan man jobba i pubben, lär man sig om öl. Och det är liksom våra specialiteter. Men också mycket mat. Så kan man jobba på olika sittningar som kock eller som servicepersonal. Eller så kan man vara funktionär och då innebär det massa olika saker. Man kan till exempel leda sångerna under middagar, man kan vara fotograf. Man kan ta hand om arkivet, biblioteket. Så det beror ju helt på vad man är intresserad av, men det finns absolut något för alla. Vi har bostäder på Studentvägen och i observatoriet. På Studentvägen är det väl framförallt korridor och stora treor. Per termin får man, liksom om man bara betalar medlem, 4 poäng. Och beroende på vilket typ av ämbete man har på nationen eller vad man jobbar med får man 1-4 poäng extra per termin. Så det lönar sig att vara engagerad om man vill ha snabb bostad. Vi har pub alla dagar i veckan. På måndag till lördag är det uppe till 1 och söndag till 12. Så man kan alltid komma hit och käka när man hänger. På lördagar har vi fika. Då är det amerikanska pannkakor. Nu när det var våffeldagen, då hade vi våfflor också. Så det är också lite tema där, så det är lite olika. Nej, men jag vet i alla fall när jag var resa, eller när jag var ny i alla fall, det var liksom svårt att veta vart man ska börja. Alltså framförallt att engagera sig. För ofta känns det så här, man kommer in på nation, så alla känner varandra redan och alla kan jargongen, alla vet liksom vart man ska. Men det är liksom inte så läskigt som man tror. Och det lönar sig. Det går liksom fort att komma in i vad som heter, gruppen. Eftersom att alla är liksom på, vilken nation man är på, så alla har samma anledning och det är att ha roligt. Ha roligt. På nation.